14 och 31. Matte 2 och 2b. Matte 2c ska vara 13,28. Jag löser ekvationssystem med additionsmetoden, så jag specificerar det. Jag har skrivit här igen, men den här gången kanske det inte är aktuellt det första. Och den andra, då adderar vi ledvis redan. Ledvis istället. Ledvis. Vi adderar så. Vi adderar de som är här samma. Ni samma variabel om man ser så. Om ni ser här redan, ettan är redan i motsatta koefficienter, alltså positiv 1 och negativ 1. Och även i b ser ni om negativ 13 och positiv 13. Det är redan där. Så om man börjar med a, jag ska börja göra den här mindre så att ni ser vi får plats för våra räkningar. Så om man tittar på a nu då, om jag adderar den, om jag sätter in plus där, emellan där, då är det 0. Så har jag a, skriver jag där. Så har jag 9a. Kanske för att bara förtydliga mellan de två. 9a. Är lika med 36. Så ser ni där. Dividerar med 9. Dividerar med 9. Så har vi a är lika med 4. När man är klart med den. Så man kan räkna b. Och oftast undviker jag negativ. Så använder jag ettan. Här är ettan. Där är ettan. Okej. Okay. Jag använder en annan penna. Så har vi ettan använder jag nu då. Så har jag 2a plus b. Lika med 25. Så har vi 2 multiplicerar med. Så vi ser nu a är 4. Plus b. Är lika med 25. Här har vi negativ 8 där. Den här vill positiv 8. Så negativ 8 där. Så b måste vara. Vad blir det? 17. Så man skriver svaret för a. Här nu då a. Svaret för a. A måste vara 4. Och b måste vara 17. Och då tittar vi på b. B där då. Den här. Som sagt, det är redan motsatta. Så det är lika bra att addera den direkt. Den här är 0. Så har vi 12i. Är lika med, vad blir det? 48. Och då dividerar vi med 12. Dividerar vi med 12. Så har vi i är lika med. 4 också. Konstigt. Och när man har gjort den så kan man använda, jag undviker negativa som sagt. Så jag använder 2,1 den här gången. Ändra en penna. Så 2,1 använder jag. Så y plus 13 z är lika med 30. Så har vi 4 plus 13 z är lika med 30. Så har vi minus 4 där. Minus 4 där. Och då har vi 13 z är lika med 26. Och dividerar vi med 13. 13. Så z måste vara 2. Skriver vi svaret här för b nu då. Här är b. Här har vi i är lika med 4 och z är lika med 2.